När jag var liten trodde jag att jag var något speciellt. Jag hade en massa olika idéer om mig själv. Men sen blev jag vuxen och fattat att jag är bara människa. Kan man verkligen lukta hur folk känner? Ja. Skam. Skuld. Vrede. Jag kan känna sånt. Vem är du? Vem vilka du inte känner till? Om du är annorlunda än andra, så är det för att du är bättre än dem. Jag hade fantasier om att Elbo brukar dansa här. Som i sagorna. Är du mänsklig? Att tänka så? Jag vill inte leva som jag har gjort. Du och jag, vi har en uppgift.